Så, uppgift 63 alltså, sidan 146. Vi får ett diagram, vi får veta vilken hastighet vi har vid olika tidpunkter. Så vi ser att hastigheten avtar, vi har alltså en inbromsning. Hastigheten minskar ju när tiden ökar, så vi har en inbromsning. Vi har alltså ett negativt arbete här. Och vi ska räkna ut friktionskoefficienten mellan is och sten. Vad behöver vi veta för att kunna räkna ut my? Jo, vi behöver veta vilken friktionskraft vi har. Och i det här fallet så är det ju glidfriktion. Så det är inte den statiska friktionen mellan is och sten, utan nu kommer vi få den glidfriktionskoefficienten. För den glider. Delat på normalkraften. Och friktionskraften i det här fallet, ja, det är den kraften som gör inbromsningen, va? Jag måste bara fundera hur man gör. Så det är alltså den kraft som bromsar. Delat på normalkraften. Och den kraft som bromsar, ja, den kan vi få fram genom Newtons andra lag. Så man brukar skriva så här, Newton 2. Att kraften som bromsar är ju massan gånger accelerationen. Newtons andra lag säger att kraftresultanten är massan gånger accelerationen. Och det ska då delas med tyngdkraften, eller normalkraften, som i det här fallet, om den ligger på en plan yta, är lika stor som tyngdkraften. Så vi kommer få massan gånger g här nere, som normalkraft. Och i det här fallet nu så fick jag frågan, vi vet inte hur vi ska få fram massan. Men kan vi se att det är samma typ av uppgift som förra. Massan går bort. Så vår friktionskoefficient kommer vi bara få om vi tar accelerationen delat på tyngdaccelerationen. Så då behöver vi fundera på, vad är accelerationen i det här fallet då? Det här är ett exempel på varför den här uppgiften anses vara en typ A-uppgift. Därför att den kopplar tillbaka till tidigare kunskaper i kursen. Så man behöver komma ihåg eller kolla upp hur man gjorde för att räkna de olika sakerna. Så vi har ju tittat, eller ni har tittat med Helene tidigare på att en medelacceleration, som vi det enda vi kan få fram i det här fallet, kan vi få om vi tar skillnaden i hastighet delat på skillnaden i tid. Och skillnaden i hastighet här kan vi se att den går på 10 sekunder, så går vi från 5 meter per sekund till 0. Så vår skillnad i hastighet är minus 5 meter per sekund. Det tidsintervall som det här sker på är alltså 10 sekunder. Och meter per sekund delat på sekund blir alltså meter per sekund kvadrat. Och det här blir alltså minus 0,5 meter per sekund kvadrat. Det är vår medelacceleration. För 5 delat på 10 blir väl en halva. Kan inte räkna. Okej. Då har vi den. Och det vi ska göra då, det är helt enkelt att sätta in den i formen. Så vi får att minus 0,5 delat på 9,82 är vår friktionskoefficient. Då får vi i det här läget minus 0,05 ungefär. Och det här minustecknet då, i det här läget så behöver vi inte bry oss om minustecknet. Vi behöver ej längre minustecknet. Så vi kan säga att svar. My är 0,05. Alltså, friktionskraften blir som mest 5% av tyngd, eller av normalkraften.
Okej. Så var den. Så att ni kan tänka så här att C-uppgifterna, där måste man liksom vara generell. Där kanske man måste skriva upp uttryck innan man kan förkorta bort saker och räkna ut ett svar. I E-uppgifterna så är det mer att man får all information och kanske ska jobba om en formel, bara lösa ut någonting. Och medan A-uppgifterna då, där måste man både vara generell men också ta in tidigare kunskap från andra delar. Man behöver ha dem lite färskt. Och då ska inte jag vara taskig nu och så här, ni måste komma ihåg hela kursen hittills. Utan jag vill säga att inför provet så ska ni komma ihåg att en sträcka, den kan man få fram som en area under ett VT-diagram. Så den här sträckan, eller arean, kan, eller ger sträckan. Sen säger jag inte mer än så. Men jag bara påminner om att vi kan få fram sträckor som arior under VT-diagram.